Ja, hej igen. Jag klarade inte första uppdraget så jättebra och det var på Dead Center. De andra är lite småtråkiga. Dark Carnival är förbannat jobbig, så jag tänkte The Paris för den har jag typ kört en gång. Så vi får se. Mycket roligare var sig. Ni som har spelat detta förut, ni kanske fattar att det börjar när det är väldigt svårt att komma in i det. Here we go. Okay, time to go. Tydligen inte. Bra. Hey, that's mine. Hej då. I think. Jag börjar redan med roliga. Irriterande bara att man har så grejer i vägen. Okej, det här var inte bra vapen. Så. Lite vapen blir det nu. Det blir kul. Och det är ingenting här åt. Oj. Men. Okej, det där är lite smått irriterande för mig att de följer efter hela tiden. Men jag vet att det är så det ska vara, så ignorera de kommentarerna. Om ni vill alltså. Sådär. Oh, of course. Alltså, ni kanske har flöja på er. Med tanke på att den där saken kommer typ nu. Okej, jag diggar det här vapnet, men det kommer bli flera, så det är bara att byta när jag kan. Rätt, så bara något här. Då ska ni igen stå i vägen också, underbart. Är den bättre tro? Det är den! Alltid är bra att testa för man ska göra någonting, för man vet aldrig vad man får för skit. Hej! Nu kommer jag inte så lätt. Det är inte lärare. Åh nej, jag flörtar inte med zombiesarna. Det är inte så lätt att dejta dem. Plötsligt har jag redan en. Alltså inte en zombie. Utan... whatever. Nej, men ja.
Jag ska stå i vägen så är det väldigt bra. Hos allihopa. Alltid lika kul att hitta dem på toaletten. Men ni sett Zombie Land tror den heter. Den här komedi skräckfilmen angående ja, Walking Dead eller något sådär. Så ser ni min poäng. Jag rör mig inte ens. Alltså, jäkla sjukt. Och det kan inte vara någonting här så vi fortsätter som sagt. Åh, vad gött. Jag kan testa och köra till nästa nivå. Får vi se. Jag brukar inte vara så noga med att kolla det här men. För jag vet att. Ja, majoriteten av det hela så brukar jag. Det är ganska bra till ändå. Vad tycker ni än så länge? Okej, varför skjuter du på mig för? Ska jag skjuta på dig kanske? Se hur jävla glad man blir. Då ska vi se här. Kör vi igen då. Om jag bra tips på såna här typ zombiespel som ja, till exempel som Tent eller Dead Island så rekommenderar jag att ni gärna ja, nämner det. Det är verkligen favoriter. Mig. Jag älskar att döda. Ja, titta. Den bara står där så fint så. Hur larvigt det låter. Klart inte larvigt. Åh, han är här. Jag klarar det här själva. Ja, jag lämnar min trupp i fred. Jag vet att de gör det själva. Utan problem. Okej, det var kast, men bättre än inget. Låt säga det.
tänkte på en sak. Stekpanna. Som man lagar dem kanske. Jag tror inte det vore så jävla gött, men det kanske är lite illa ute. Men yeah. Much easier. Not. Oh! Tja! Det är något jag beror på. Kommer över fel. Eller något liknande. Ni på det med. Ska vi se. Fan vad man skulle. Just det. Kanske. Eller något. Som sagt, när vi börjar sådär så skjuter de på mig. Sen att jag inte ska skjuta på dem. Hello. Jag talar toaletten själv då. Utan problem. Vad fan? Det klarar jag själva. Okej. Du ser inte så. Smart move. Okej, okay, tjejer i killarnas. So nowadays. Okej, okay, jag måste verkligen gå däråt. Jag kan inte få mycket bättre än det här tyvärr. Sådär. Vart fan vägen är nu igen? Inte här va? Nej, var det inte. There's the freeway. Här var det nu. Oh. Det här. Jag har nästan glömt av det här stället. Det här är också väldigt jobbigt. Eller jobbig bana. Extremt jobbig bana. Mönsrött. Det tog mig typ. Säkert en dag kommer jag hem detta spelet första gången. Alltså just den här banan. Så ja, den är knivig. Åh, det är klart häxan. Då så. Jag tror att man ska in här. Öppna en annan dörr för att slå igång ett larm. Låter det rimligt? Och sen får jag komma in. Tack, idioter. Sådär, nu ska jag stänga av larmet. Som är way, way down there. And, ja, labyrint. Kul va? Åh, tack, jag precis kommit till nästan hälften. Eller inte. Okej, okay, jag måste typ skynda mig så kan ni typ i fan med så jävligt bra. Men jag tar dem framför så tar ni dem bakom. Låter det som en bra idé?
Och som sagt, I hate not to, ja, inte kunna springa. Som ni kanske märker så blandar jag svenska och engelska, men det skit jag i. Skulle kunna blanda spanska också, men inte så bra på det språket, så skippa det. Oj. Ja, jag fattar, ni tycker om mig. Och så var det där med ammunitionen också. Det bästa är att de kan ju klättra med, så man kan ju träffa två stycken här uppe också. Det är ju helt underbart, eller hur? Eller kanske inte, men... Inte jag har polarna med mig den här gången. Wow, fuck. Okej, jag får la... gå upp igen då. Finns det mer med det? Det där var inte jag beredd på, så... stupid stuff. Hoppat. Det hände också någon gång. Det är ju att man råkar trilla ner något viktigt uppdrag på G. Hallå, håll på här. Så. Nu ser vi bara härifrån också. Gör så här. Kom så, kom så. Där. Och så ska vi göra en annan grej snart här. Bara få till detta först. Okej. Okay. Kanske inte behövs ändå. Det var ingenting. Så. Och nu bannade mig första gången det gick så bra som du gjorde nu. Men det var positivt. Ja, de är inte runt varje hörn, så... Men nu misslade jag sa om Daryl. Jag tror jag sköt honom nyss. Du är fortfarande inte. Det kan vara Daryl. If you want to know. Sådär. Nu kom... Mellan. Ja, puss, puss på det med. Thank you. Ja, men jag ska säga. Oj, sorry. Sara. Huh, 19 minuter. Jag tar sig en bana till så får jag lägga ner sen. Sabotat. Jag är så trött över det där, men så är det. Jag måste börja bli bättre på det här alltså. Okej, okay. Jag knäpper mig så att jag börjar gilla det här vapnet. Jag tror jag aldrig gillat det här vapnet innan. Det är så jävla mycket för maskinvär. And that was Daryl.
Oh, jag älskar att se dem dö på ett visst sätt när de bara flyger upp i luften. Så. Och nej, det är inte bättre än vissa sådana grejer tjejer. Så. Ah, hej på dig med. Åh, igen. Och så var du med. Wow! Den var ny. Ah, ja. Här då. Dead Island är mer, jag tror mer verklighetsbaserat än vad det här är, för det här behöver man typ bara skjuta på en arm så är den död. Det kan man inte i Dead Island. Man måste verkligen ta i med hårdhandskarna eller vad man ska säga. För att kunna verkligen döda någon där. Smugga spår utan mig. Eller buffé. Wow! Oh, nej. Jag brukar inte vara med den så. Det är bara det jag blir chockad över. Ingenting annat. Ska se. Ser där ut, ja. 23 minuter, inte illa. Som jag sa. Ja, fast det inte var jag så det den sa gjorde jag för mitt bästa. Blir väldigt nervös ibland så blir det att jag skjuter åt alla håll i kanter. Det är underbart det med. Eller säger ni? Det är rätt charmigt att han står och väntar på en ibland också. Har du tänkt på det? Nu kommer det här. Wow! Mycket bra. Whatever, stått upp i vägen då. Och där åkte min dotter i golvet. Perfekt. All 3, 2, 1, 0. Inte för att jag behöver, men vad kul jävlas. Oh.
tässä muuten ikseen etän. Det var tungt kan vara. Det är hon, då så. Den är okej. Den här häxan är ju rätt rolig med att hon vill gå verkligen överallt istället för den andra som stannar nästan typ ett ställe. Etan. Men jag är absolut inte emot det ändå. Kaching! Skulle alla höra kanter. Ja, just det, ja. Nu ser vi ner. Så fort de här pokusarna är klara. Ah! Hur då? Inte jag. Men jag måste vara så. Det var dags igen då. Tur är så ska vi snart upp igen. Som ni ser, det är till om man ska. Med en annan typ scen eller så att säga i ettan som kan ta evigheter innan man typ hittar rätt. Och den här banan här är väldigt svårt för så kan hända att jag dör igen. Jag brukar förlora en person här. Ofta är det coachen, vilket jag det är svårt att tro på i början, men ja, allt kan hända i spel. Alltså, oh. Okej. Okay. Good. Coach. Oh, thanks. Oh, fuck. Okay. I think I screwed now. Or not. We'll see. Det bästa man kan göra som sagt det är att sparka dem. Eller slå dem. För att man ska ha så mycket ammo som möjligt. Det är ett riktigt bra tips. Och nu kommer det med bara hur du vill. Kom igen. Så har jag fel vapen också. Det är ännu bättre. Kom igen nu. Ja, men det är inte så lätt att göra det just nu, liksom. Nej. Jag kommer säkert vara död. Yes, I am. Jag kan inte göra så mycket mer, men nästa gång kanske går bättre. Och nästa gång är jag nog inte så trött heller.